uppe. Ja. Vad är det för något? Vad tittar du på? Bussar. Bussar. Och vad tittar du på mer? Vad kommer nu? Mera bussar. Mera bussar. Vad är det för något? En buss. Buss. Ska vi se, vad kommer nu då? Vad tror du kommer? Mera buss. Vad är det för något? Mera buss. Mera bussar. Vad är det för något? Bussar. En buss. Buss. Vad är det för färg? En blå buss. Och vad kommer där då? Spå. Vad är det? Spå. Nej, det är en spårvagn. Spå. Vad är det för något? Spå. Spå. Vem är det? Spå. Spå. Det är tunnelbanan. Spå. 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 Vem är det på bilden? Vem är det? Ja, det är ingen buss, det är Elias. Ja. Ja, ja. Och vem är det då? Vem är det på bilden? Kan.